Hej, jag tänkte försöka göra ett sminkinlägg, eller sminkvideo vad man säger. Så kan ni försöka i alla fall. Jag börjar med att ta den här. Maybelline Fit Me, nummer 115 eller så. Yep. Och så har jag en puderborste och en foundationborste i ett som jag köpte på H&M. Som jag tycker är jättebra för att foundationborstar kostar ju typ 100 kronor på Åhléns. Och den här kostade typ 50. För båda. Så det var bra. I alla fall. Och så tar jag typ en liten klick. Okej, den var inte så liten. Men den kan man sprida ut lite så här. Jag gör lite klickar. Jag har spegeln där om jag undrar. Na, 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 na. Japp. Och sen tar man lite mer på kinderna. Jag skulle ha satt musik först. Ja. Japp. Nu har jag tagit lite här. Och så kan man ta lite på näsan också. Ganska lite så att man inte ser konstig ut. Eller så. Och sen om man ska ha ögonskugga, det ska inte jag ha idag. Men jag kan ju visa. Att då är det bra om man tar här. För att det gör så att ögonskuggan håller längre. Det var den. Sen tar jag den här. Garnier Roll-On. Det är sån här med typ koffein eller något skit. Men den har concealer i sig. Och så rullar man lite här och lite där. Typ jämnt. Ja. Jättejämnt. Och sen så kan man, jag gör med fingrarna för att jag tycker det blir jämnare då och jag har ingen sån där liten pensel. Jag vill inte blanda med foundation-penseln. Och liksom den hjälper inte jättemycket just nu, men eftersom koffeinet gör att man blir mindre mörk under ögonen sen. Sen tar jag min ögonfransböjare. Jag har faktiskt två. Lovar att inte veta att jag tagit vägen. Men jag tycker den här är bäst. Och den är faktiskt bara köpt på H&M. Typ 50 kronor eller så. Så jag gör det spegeln. Så böjer vi dem. Inte alls för länge. Men typ så. Sen, nu är det så att jag har ju egentligen många mascaror. Men jag brukade typ använda den här. Den är väl typ nyast av dem från Isadora. Men jag tycker den är jättebra då. Men den här håller på att ta slut. Den tycker jag är jättebra. Och den här var bra. Den är typ också slut. Men ja, jag börjar i alla fall med den här. Från Maybelline. Alltså jag kommer bli skitlångt inlägg säkert. Ah, ja. Men alla som ligger, typ, jag kollade på massa på YouTube igår. Typ från inspiration och så. Men det var ju liksom, det var där jag fick idén ifrån och då är jag alla typ 12 minuter lång. Liksom. Shit, jag håller på 4 minuter på min mascara och foundation. Men jag babblat mycket också. Ja, det var jätteroligt. Fan vad livet suger utan musik just nu tror jag. Och så måste man vara typ såhär perfektionist för att vara helt... Just nu, ni ser inte vad jag gör. Du gör så. Ja, det blir trevligt. Ni ser verkligen inte vad jag gör. Kolla, nu gör jag i kameran istället för det är trevligare.
Trevligt. Nu är det ganska liten mascara då. Sen låter jag det här torka lite. För om jag sätter på någon av de här nu. Så blir det så här jättekladdigt. Och det blir klumpar. Och då får jag panik. Och så börjar jag ta bort med fingrarna. Så blir det panik. Sen i alla fall använder jag den här. Maybelline New York. Det är ju rouge eller blush eller vad alla säger. Men jag tycker den här är jättebra. Rouge håller jag väldigt länge eftersom det är puder. Eller pulver menar jag. Det är pulver. Ja. Och jag har haft den i mer än ett år. Och jag, alltså den är ingen allergi eller något. Och den är liksom, det är jättemycket kvar. Jag förstår inte liksom, jag använder den varje dag. Så den här är jättebra. Det kostar typ 100 kronor på H&M eller Åhléns eller så. Och jag tycker den är jättebra. Det är typ perfekt färg. Men det står typ ingen färg. Jo. Pink Amber. Och så gör jag den här fula fisken. Och så tar jag på käkbenen. Sådär. Vad använder jag sen? Jo, jag använder... Jag har jättemånga olika sådana här eyeliner utan ögonpenna. Jag har, nu ska vi se här. Jag får typ alltid med sådana här i tidningar och så vidare. Så jag har en brun från Viva La Diva. En svart som jag tycker är jättebra från en tidning. Dust heter den i alla fall. Och sen en till som jag fick från typ Frida eller så. Som också är jättebra. Och så har jag en sista som jag köpte. Nivea's. Så jag tänker använda den här Dust som jag fick. Och då sätter jag på den här. Nu ser inte vad jag gör. Det ser askonstigt. Ja. Se på andra ögat. Är det jämnt? Ja, det är jämnt. Så. Det ser askonstigt utan typ fundera. Utan mascara med. Och så tar jag, nu är det inte så fjortis, men jag tar lite här inne. Inte så jättemycket som man hade förut. Bara för att se lite piggare ut eftersom jag oftast är trött på morgonen. Och sen tar jag mer mascara. Jag ska ta den här, tror jag. Ja, jag tar den där. Från, också från Maybelline, men den heter Colossal Volume Express. Min kompis tipsade mig om den. Tycker den faktiskt är väldigt bra. Men den tog slut väldigt snabbt då. Jag köpte den typ för några, kanske mer än ett halvår sedan då. Men den är slut typ. Men ja, finns ju lite kvar. Så den vänder jag väl ute. Så. Sen tar jag den här Build Up mascara. Och jag tycker jag köpte den från Isadora. Jag brukar inte köpa från Isadora. Men jag köpte den där för att... Ja, men jag fick typ någon allergisk grej eller någonting av min förra mascara. Och Isadora har ju så här kliniskt testat och det är ju så allergi parfymfri. Så liksom, då tänkte jag, men det kan vara bra att ha en sån. Så, och jag gillar den faktiskt.
Och jag använder 3 olika mascaror för att de har typ, nu låter det konstigt, men typ 3 olika egenskaper som blir typ en perfekt mascara om man hade dem alla i en. Så den här är typ, den är ganska mycket färg då. Och volym, och de andra är mer separation. Ja, vad konstigt det där lät. Japp. Nu blev det fel här. Sådär då. Ska bara fixa lite så minisaker. Sådär då. Och sen får jag lite fil där uppe. Så då tar jag en tops. Nu har jag inget vatten så jag bara lite så. Sådär då. Var är min tops? Jag har över. Vad jag ska göra? Men jag kommer inte ihåg. Jo, det här. Jag tar bort, det brukar bli så här lite eller mascara rester just där. Ibland så blir det så. Sen tar jag den braiga mascaran på underfransarna. Ja, vad är det? Jag använder inte eyeliner eller kajal. För att jag har provat förut. Och jag känner liksom att det passar bara liksom inte på mig. Så jag struntar i det. Ni får ursäkta mina väldigt, väldigt fula ansiktsuttryck när jag sminkar. Men ja. Sen tar jag lite under det här, för det kommer alltid här på mig. Som jag inte är. I alla fall. Och så är jag helt mobbad med det här inlägget, men ja. Skit i det. Behöver jag jämt ens en gång? Som jag blir oskit och jämt. Tar jag lite mer här. Ja. Sådär. Ja, där uppe. Trollar av. Nya grejer. Jag tänkte jag kan ta lite ögonskugga i alla fall. Det är lika bra. Spelar väl inte stora. Men jag använder den här som jag tycker är jättebra. Som jag köpte på H&M. En ljus och mörk. Jag brukar bara typ använda den ljusa. Och en mörka kan jag ta lite på linjerna eller i hörnen. Men nu använder jag en ljusa. Jag har min borste. Jag hittade inte min borste, men jag får ta en annan som är avstående.
de där. Om jag använder den här då. Som jag fick i en tidning. Jag fick med så många sådana här små olika. De är bra. De är lite så här, inte så fjädriga utan de är mer så kompakta. Så då står jag bara över lite. Syns inte så jättemycket men liksom. Jag ska inte dit på fest men det är lördag morgon liksom. Check. Japp. Här har jag min concealer. Alltså det brukar inte ta så här lång tid att sminka mig. Men den kommer från någon Burberry. Och brukar inte ta så här lång tid då. Men det är för att jag har ju babblat bort det mesta också. Så det tar ju lite längre tid. Så det brukar ta typ max 10 minuter när jag sminkar mig. Men nu tar det ju längre tid. Och ni kanske inte orkar titta på hela. Men jag tror att jag känner mig ganska klar. Jag kan visa den här som jag älskar. Det är kokosnötläppbalsam. Från Paul Frank. Som luktar gudomligt. Och den hjälper jättebra. Och den glänser också. Så man kan använda det som lite läppglans. Ja, det är så jag sminkar mig. På typ skolmorgon och så. Men ha det så bra. Puss.